Så nästa. Klipp här, så får du en... Så, varsågod. Var det spännande? Ja, spännande. Family butcher. Mm-hmm. Family affair. Hårt. Det är så jävla lätt. Det är första gången ni gör det här. Ja. Nej. Din mamma. Ja, de gjorde julkorv varje år. Okay. Mm. Vänta, jag ska... Jaha, det är inte första gången. Då ser ni. Hänga i bastu? Nej, den ska frysas in. Kan man göra det på kött som redan har varit fryst? Det står så. Ska liksom, smakerna ska sätta sig. Mm-hmm. Så det kanske är bättre att vi lägger den i kylskåp och så fryser ni in när ni kommer hem. Eller hur? Ja, visst. Mm-hmm.